fucking hear you. Oh my gosh! Yeah, Matt, all the money, you excited? Du vill ha kort idag. Det är därför man filmar. Jag har redan fått mejl om Q-dance. Jag vill ha skjutit ett dop. Så fort gick det. Jävla byggkvarn har jag. Ska vi festa det här mål eller? Jajamän. Här var mainstage förra året. Precis här. Draken stod här. Ja. Fan vad gutt att de bytte mål igen då. Är inte det här lite coolt? De stänger av hela stranden bara för den här festen. Och här är liksom en tillfällig tågstation bara för festen. Jävla elit!